Pia, hur ska man få in... Ah, djur! Man ska stampa lite grann! Men du, hur integrerar man vilda djur i samhället idag? Man integrerar dem genom att... Genom att, jag förstod inte kanske riktigt vad man... Man har kassangetter. Så man dansar en dans. För att få in djuren in i lägenheten. Och då tar man fram gitarren. Fast då... att integrera djur är väl inte att få in dem i lägenheten? Det är väl inte riktigt samma sak som att... Det känns jobbigt där. Det känns som att vi inte når varandra riktigt. Du var inne på att skjuta av djur tidigare. Ska vi ha flera jaktsäsonger på vilda djur? Ska vi... Okej. Har du några som helst problem med att skjuta av djur egentligen? Eller är Nej, det... egentligen så har jag inga problem med det. För att... Som sagt, jag kommer från Norrland, va? Det är en miljö där vi ofta har... Vi har ofta en bössa i varje hem. Så det är liksom... Det är väldigt naturligt. Vi har ju också en väldigt... Jag tror att vi... Vi lämnar dig. Tack så hemskt mycket, Pia Johansson! Oh. Ja.